Hej, nu ska jag filma hur man hackar och jag ska inte hacka en gubbe, jag ska bara säga vad jag gör. Typ, man ska ta någon av sina online-vänner. Jag tar typ Läppen tjej. I meddelanden ska man skriva så här. Jag gör det på ett annat sätt. Så ska man skriva så här. Jag kan visa er. Först ska ni faktiskt ta... Man kan... Man kan ta dragon en kille eller en tjej. Jag tar en kille som vanligt. Jag kan ta... Stella. Ja. Då ska vi gå så här. Ni ska rapportera henne och skriva typ... Om ni vill ha en gubbe typ som är VIP, så ska ni gå till rapportera och skriva så här. Den här gubben var min. Hon tog min gubbe och bara bytte lösenord för att innan var min lösenord typ en exempel att min lösenord var Ängel 123. De har tagit henne och snälla kan ni skicka lösenordet till mig igen att det ska bli Ängel 123. Så då ska ni skriva i rapporteringen. Så ska ni skriva annat där och skriva här vad ni är. Och sen skickar ni det. Efter det har det kommit så ska du efter några minuter, typ 10 eller 5 minuter, ska du skriva hej, jag ska sluta på MSB. Vill du ha min gubbe? Och sen en frågetecken. Och sen kommer de säga ja tack, jag kommer sakna dig. Kanske sådär. Ja, kanske sådär kommer hon säga. Ja, sen kommer jag kommer man göra så här att säga min lösenord är Ängel 123, så automatiskt kommer det ändras till hennes lösenord Ängel 123. Så om ni säger era lösenord på så typ en exempel att det är Ängel 123 som vill rapportera henne, då trycker ni att hon kommer logga in sen. Sen ska vi logga in i hennes gubbe och prova med den här lösenordet som är Ängel 123. Loggar ni in och sen kan ni byta lösenord så fort ni kan. Ja, det var allt för idag. Nej, det var inte allt för idag. Jag glömde en till sak. Ni kan också göra så här. Nej, det var klart faktiskt. Ja. Vi ses en annan gång. Bye!